Vimby Hockeys nyförvärv Oskar Bergqvist strax för att avresa till Västervik. Hur går tankarna inför debutmatchen med Vimby Hallet? Jo, det ska bli skitkul att dra igång här nu. Lite derby precis startar igång här med. Så det ska bli skitkul att bara köra igång här nu. Mm. Vad vet du om Västervik? Jag har ju mött dem två gånger där med Kallinge tidigare. Eller en gång blev det. Och, nej, men det är ett skickligt lag och spelande lag som jag tycker att vi är här i Vimmerby nu. Så det blir en bra match. Så ska vi försöka knipa de här tre poängen. Vad har dina lagkompisar sagt om det här derbyt? För det är ju ändå ganska speciellt på Division 1-nivå. Ja, men de har sagt att det är lite derbykänsla. Det är som, jag vet inte lite hur det är, för det är Djurgården-AIK där i Stockholm. När jag spelade Djurgården för. Så jag vet ju att derby, det brukar vara hög fart. Det blir kul att spela. Vad kommer krävas för 3 poäng tror du? Västervik är trots allt topptippat i den här serien. Mm. Nej, men det är bara... Det är ett bra lag, men vi är också riktigt bra just nu. Känns det. Så det är bara att spela som vi har gjort på träningarna här och tävla. Och ta vara på alla chanser och så ska vi knipa med 3 poäng. Har du kommit in bra i laget, känner du så här långt? Eller? Ja, absolut. Det har kommit in jättebra. Det är schyssta grabbar och så det har inte varit något problem att komma in i laget så. Vad har du för förväntningar på den här allettan med Vimmerby? Jo, vi ska ju ta oss vidare här nu. Det är målet. Så det inte blir en kort säsong. Vi ska göra den här säsongen så långt som möjligt. Vad kan Vimmerby publiken räkna med från dig ikväll? Ikväll? Det ska mycket fart och i första matchen här, så jag vill ut och visa vad man går för liksom och försöka hjälpa laget på så många sätt som möjligt och ta 3 poäng.